Övertygelsen om att Olof Palme mördades av en ensam galning grundlades med Christer Pettersson. Polisen spanade mot honom under hösten 1988 och den 14 december greps han utan att det fanns några bevis mot honom. Samma dag pekade Lisbeth Palme ut honom vid en videokonfrontation där han var uppställd tillsammans med 11 poliser och häktesvakter. Det utpekandet blev grunden till att han åtalades och till att tingsrätten sommaren därpå dömde honom till livstidsfängelse för mordet på Olof Palme. I november samma år friades han av hovrätten. Varför friades Christer Pettersson? I staden Bristol i södra England inträffade 1969 en händelse som kom att få avgörande betydelse för att Christer Pettersson friades. En tidig morgon stod en man och tömde parkeringsmätare. Ett vittne såg honom och frågade vad han höll på med. Mannen drog en pistol och flydde i en bil. Polisen larmades och jagade mannen. Mannen stannade vid flera tillfällen och sköt mot förföljarna. Han for ut på motorvägen, fortfarande jagad av polisen. Han lämnade bilen på motorvägen och flydde ut på en åker. En polis som sprang efter blev skjuten i benet. Mannen försvann. The police knew at that time that there were a number of Middle Europeans who were involved in parking meter thefts. And they arrested a man called Laszlo Virag, who was a feckless chap who lived on the proceeds of small-time gambling and social security. And they put him on a parade. They had 17 witnesses who had seen the man fleeing from the Bristol attack. And 3 members of the public and 4 police officers picked out Virag as the man who had committed the robbery. Virag protested his innocence, but at his trial he wasn't able to produce any witnesses who could vouch for his alibi. And the jury just took 40 minutes to find him guilty. One of the police officers at the trial said, "His face is imprinted on my brain." Juryn valde att tro på de 7 vittnena som pekade ut Virag och han dömdes till 10 års fängelse. 2 år senare grep polisen i ett helt annat sammanhang en annan man som hette Payen. Hos honom hittade man pistolen och parkeringsnycklarna från händelsen i Bristol. Virag var oskyldigt dömd. Payen var den skyldige. De var inte ens särskilt lika. Payen and Virag didn't know each other at all. And the case then went to appeal, and Virag was given a pardon and awarded a very large sum in damages. And it was really as a result of that particular case and the fact that 7 very confident witnesses could attest incorrectly to an individual's guilt, which led to the founding of the Devlin report. Jag visste ju att Lord Devlin i sitt hemland i England var en mycket högt uppsatt och ansedd domare. Så jag tyckte det var intressant att ta del av den där rapporten och vi fick då del av den. Och den innebar en mycket stark varningssignal när det gällde att döma på grundval enbart utav identifikationsbevisning. Den här polismannens berättelse avsåg ju händelser som de iakttagelser som han hade gjort låg vid tidpunkten för rättegången bara några månader tillbaka. När det gäller Lisbeth Palme så är det en mycket viktig omständighet. Dels att iakttagelsen
är gjord mycket kortvarig, att den ligger långt tillbaka i tiden, mer än 2,5 år. Att omständigheterna var ganska besvärande på det sättet att det var mörkt och att hon enligt iakttagelser av vittnen på platsen hade varit ganska, helt naturligt, mycket chockad. Allt detta gjorde att man hade anledning att vara mycket tveksam. Du står fortfarande fast vid att det är han? Att det är han som är mördaren? Ja, jag har ju avgivit mitt vittnesmål. Men Lisbeth Palme pekar ju sen inför dina ögon i hovrätten ut Christer Pettersson med stor säkerhet som gärningsman. Det är ingen tvekan om att Lisbeth Palme var övertygad om att det var Christer Pettersson. Betyder det ingenting då? Jo, men det var detsamma i det engelska rättsfallet. Att den här polismannen säger att han är övertygad om att detta är den rätte gärningsmannen. Hans ansikte är inpräntat i mitt huvud, säger han. Alltså som en fotografi. Lisbeth Palme var det enda av mordplatsvittnena som med säkerhet pekade ut Christer Pettersson. 4 andra vittnen från bion och promenaden från bion mot mordplatsen pekade ut honom med varierande grad av säkerhet. Men det var Lisbeth Palmes utpekande ensamt som fick en avgörande betydelse både för åtalet och för den fällande domen i tingsrätten. Men också för Palmeutredningens inriktning sedan dess. Men när den eniga hovrätten underkände hennes utpekande var det också för att det hade andra brister som gjorde osäkerheten ännu större än i det engelska fallet. Hon fick i själva verket hjälp att peka ut just Christer Pettersson. Professor Graham Davis är Englands främsta expert på konfrontationer. One of the most consistent rules, most strong rules that we have in the UK concerns the comparability of the so-called foils, the other people standing on the parade beside the suspect. That the parade must offer a reasonable test of the individual's ability to identify the suspect. And for that reason, we do not normally allow police officers or prison officers to stand on parades beside suspects. In the words of our rules, the people on the parade must all come from the same station in life. Lisbeth Palme hade på något sätt före konfrontationen fått veta att den misstänkte var alkoholist eller alkoholiserad. Och sedan hade man satt ihop den här gruppen väldigt hastigt. Och då hade det blivit en sammansättning av denna grupp som gör att Christer Pettersson enligt hovrättens bedömning skilde ut sig genom att han var mera ovårdat klädd. Han hade långt ovårdat hår, han såg väldigt sammanbiten ut och hade högre ansiktsfärg än de övriga. Sådana omständigheter som gjorde att det var lätt att peka ut just honom som den som var alkoholiserad i den här samlingen utav män. Åklagaren Jörgen Almblad var en av åklagarna som ledde förundersökningen mot Christer Pettersson. Man kan säga att det här är ett spår som är resultatet av ett professionellt och klassiskt utfört kriminalpolisarbete. Jörgen Almblad hade talat om för Lisbeth Palme strax före konfrontationen att den gripne var alkoholist. Detta enligt Lisbeth Palmes egen uppgift. Och enligt åklagarnas minnesanteckningar var Lisbeth Palmes första kommentar: det ser man vem som är alkoholist. Det är nummer 8. Clearly, at a stroke, you've changed the nature of the task that the witness has got to undertake. From being a choice between 12 equally plausible suspects, where a witness has the opportunity to show the prowess of their memory by selecting from those 12, you've changed it into simply what we would call a show-up. That is one person and you're saying, is this the suspect, yes or no? So in a way, the other characters in this parade really have no role at all, because they are so different from the appearance of the suspect in the parade.
But does that increase the risk of false identification? Yes. Why? Because of the pressures to select. The fact that you're dealing with a very old, very fleeting memory that may have been contaminated by various procedures. Your feeling toward the accused is anything but equable and even-handed. The pressures to select under those circumstances are very strong indeed. But here the witness is a highly intelligent and well-educated woman. Yes. Couldn't she stand free from such feelings and pressures? My own feeling is probably not. I think these sort of pressures are so strong that it is one thing to say that you have not been affected by them. It's another thing to actually prove that you haven't. Vi söker upp Gisli Gudjonsson, vittnespsykolog och expert på hur vittnen påverkas, och ber honom bedöma vad Lisbeth Palme yttrade vid konfrontationen. It sounds to me like a very suspect identification. Efter att Lisbeth Palme sett de inledande bilderna där samtliga deltagare i konfrontationen står uppställda säger hon att det ser man vem som är alkoholist, det är nummer 8. När Lisbeth sett hela videotejpen säger hon att ja, det är 8, det stämmer på min beskrivning. Hans ansiktsform, ögon och hans ruskiga utseende. Hon tillade att nummer 9 och 11 också har drag som passar hennes beskrivning, men inte som nummer 8, och de har heller inte nummer 8s ruskiga utseende. What it does suggest that the person isn't just looking there to see if she recognizes somebody. It's a more or less of trying to put the picture that she has in her own mind onto somebody to see if the picture fits, as opposed to saying it is my real memory and I remember that person there and that's the person who did it. It's a question of trying to rationalize why she is actually choosing a particular person. 1:30 på eftermiddagen idag kunde den 40 sidor tjocka domen avhämtas i rådhuset i Stockholm. Innehållet måste betraktas som sensationellt. 42-årige Christer Pettersson döms av tingsrätten till livstidsfängelse för mordet på Olof Palme. Men 2 av ledamöterna, de båda juristerna Mikael av Geijerstam och Karl Anton Spak, ville att Pettersson skulle frikännas. Den här domen har dikterats av nämnden. Det finns alltid utrymme för tveksamhet och för misstag, om jag säger rent allmänt, när du gör en kort iakttagelse av en för dig okänd person och sen ska identifiera vederbörande 2 år och 9 månader i stort därefter. Om jag får uttrycka det så enkelt. Lite grann så spelar det naturligtvis roll vilken vana man har att bedöma bevisning. Men sen ska man ju inte glömma bort heller att här fanns det ett väldigt tryck, en väldigt stark önskan från många håll om att man skulle få en lösning på mordet. Och det kan ha påverkat lekmän på ett annat sätt än det påverkar jurister. Utöver Lisbeth Palmes utpekande fanns ingen bevisning mot Christer Pettersson. Och 4 månader senare beslutade hovrätten att frikänna honom. Christer Pettersson, får jag börja med att fråga dig hur det känns att sitta här nu? Ja, det är klart att det är omtumlande, det är ju trångt som alla märker, men ja, det är klart att det är omtumlande. Du har gjort en superprestation. Du kommer att bli nämnd, utan ändå nämnd, i framtida svenska historieböcker. Ett hjärtligt tack, dela gärna buketten med Christer. Det är alltså tydligen inte till mig. Vi pekade ju på att hans bakgrund med alkoholmissbruk, han var inte känd för att någon gång tidigare använt skjutvapen, förtidspensionär. Allt detta talade egentligen, ja, det fanns skäl att vara lite tveksam redan på den grunden till att han skulle vara gärningsman. Det talar snarast emot att han skulle vara gärningsman. Ja, talar snarast emot.
Rikskriminalens Palmegrupp fortsatte att utreda mordet, men Christer Pettersson sågs fortfarande som misstänkt. Till media läcktes ständigt nya tips om honom. Tänk om Christer Pettersson är mördaren. Tänk om det är mordet löst, tycker du? Ja, men tänk om det är så. Ja, men är mordet löst idag efter 7 år? Jag har inte sagt det, men det kan faktiskt vara så. Men tycker du att mordet är löst, att ni alltså har gjort ett bra jobb? Jag tyckte de gjorde ett väldigt bra jobb när de plockade fram Christer Pettersson. För att det var ganska så svårt. Hela den bevisbiten där i det läget som hade gått och efter, vad var det, 2 år, va? Vad var det som var bra med det? Han blev ju frikänd. Han blev dömd i tingsrätten. Sonny Björk är Palmeutredningens vapenexpert. Han har varit med i utredningen från början. Ja, jag utgår ifrån att vi vet vem det är som har skjutit Palme, men det är en annan sak. Va? Men, menar du att ni vet vem det är? Ja, det finns ju en person som är dömd för det. Christer Pettersson? Ja. När Palmeutredarna 1993 tog fram sin gärningsmannaprofil hade man alltså redan en misstänkt, Christer Pettersson. Då hade man brutit mot grundregeln för gärningsmannaprofiler. The very basis of criminal profiling is that if a suspect is developed, I would not ever do a profile for police or for anyone once a suspect has been identified and developed. At that point, there's why not? Because there's no point in creating a profile to develop a suspect when a suspect is already known. And like you say, there is a possibility of the profiler being skewed towards a certain idea because in fact you already have somebody to look at. Palmegruppen har sökt bekräftelse på det man redan trott sig veta. Att mördaren var en ensam galning. Man har sorterat bort det man inte vill se. Det är ett välkänt fenomen bland mordutredare. Det kallas tunnelseende. Well, some precinct that I used to work in Brooklyn, for many years, that one precinct averaged over 100 homicides per year. Ray Pierce har arbetat i 25 år med mordutredningar i New York. Han kopplas in på alla olösta mordfall och han vet vilka de vanligaste misstagen är. Many times locking in or getting tunnel vision in one area and not looking at the broad picture. Going initially in one direction and then finding out later down the road that perhaps they should have looked at the broad picture first. It's not always possible to look at the broad picture right away. You might get centered in on one particular area and feel that that's the right direction to go into and then inadvertently make a tremendous mistake. I've done it, and I know other people who have done it also. Again, I try to keep an open mind, but tunnel vision occurs over and over again. Sometimes people get locked into one area. I have my safety checks to try to prevent it and try to overcome it, but I know I don't overcome it all the time. I like to keep an open mind of any possibility of a single assassin in this case or multiple offenders. I'd keep an open mind until I had it confirmed. Without the suspect in hand, I don't see how you can say it's one individual or it's a conspiracy. You just don't know. I probably get about 5 cases a month, generally 5 homicide cases, some other cases a month, where detectives maybe, they come up against a wall in an investigation, they can't go any further with the case. I would look at the people that would gain the most from his death first,
what was going on in his life again just around that time, who would gain from him being out of the political picture. I can't say that the person is a professional hitman, but I would initially be thinking along those lines, however, until I could disqualify that information. And it's an intelligent person or group of people that put this together. It doesn't sound, it's obviously not a random killing. He was targeted. I would be interested in the description that was provided also. He was probably a neatly dressed person, probably in the clothing that would blend in. On a day like today, a heavy parka or something like that, a darker color, I would assume that he would wear also. Again, to blend in and then to blend out of the picture, to get away quickly and not really be too distinct. I would really have to look into the background of the political figure, what controversial moves he had made, say within the last week to several months of his life before that happened. Vernon Gebeth har erfarenhet av 5000 mordutredningar från sin tid som polischef i stadsdelen Bronx i New York.